6-6 till Karla. A positiv. En grupp svenska FN-soldater i Libanon. Alla har valt att i 6 månader frivilligt arbeta i fredens tjänst som minröjare. Det kan vara ett av världens farligaste jobb. Libanon, ett land som härjats av krig under många år. Här finns en av FN:s fredsbevarande styrkor. 10 nationer jobbar tillsammans för att freden ska få en chans. Cirka 500 av medlemmarna i denna FN-styrka är svenskar. Det var så här allting började. Sverige blev en av de första medlemsländerna i FN som tillfrågades om att ställa svensk militär till förfogande när den första fredsbevarande styrkan skulle sättas upp. Sedan dess har det blivit något av en utrikespolitisk tradition för Sverige att ställa upp när världsorganisationen kallar. Kongokrisen blev en svår uppgift för FN:s fredsbevarande styrkor. FN-förbanden råkade tidvis in i strider som var mycket intensiva. 20 svenskar fick sätta livet till under Kongo-uppdraget. I Kongo deltog också flygvapnet med sina J-29. UNIF 2 i Sinaiöknen blev ett svettigt uppdrag, mest beroende på klimatet. Det här FN-mandatet kom att leda till att ett fredsfördrag slöts mellan Israel och Egypten. FNs längsta insats av fredsbevarande styrkor. Förutom svensk militär FN-personal har Sverige också haft en civil polisstyrka. Och observatörsuppdragen har också varit många. Det här är några av dem. Det här var en gång en bördig åker i Libanon. Nu är det ett minfält. Det här fältet, det är ett fält där de har fält såna kallas klaster. Det är stora behållare man fäller från flygplan med små bomber inuti, kan man säga. Det är storlek som en handgranat ungefär. Och det är det vi håller på att röja här nu. Det är ett humanitärt jobb det här för att civilbefolkningen ska kunna använda åkermarken här och odla den. Utan fara för liv och lem. Och ibland ligger de där, de livsfarliga bollarna. Ja. Låter den ligga så att du spränger resten. Ja, då, det finns väl en del risker om man inte så att säga vet vad man håller på med och så vidare. Men vi har ju ganska bra, dels har vi bra utrustning och en bra utbildning. Framförallt så gör att vi inte behöver utsätta oss för någon större risk. Noggrannhet och ansvarskänsla är viktiga saker i det här jobbet. Tänd! Jävla smör! Ja, mer för bättre än förra. Du har gjort 2 FN-bataljoner nu i det närmaste. Vad är det som får dig att ställa upp på det här? Ja, det är att det är framförallt när man kommer dit andra gången så är det att man vet att det är ett mycket fint kamratskap. Och att man har en form av ett äventyr. Man får se en liten del av jorden som man normalt sett inte kan se.
om man har lite mer att relatera mot Sverige så att säga, mot välfärden vi har. Nakoura i södra Libanon, här vid Medelhavets strand, är huvuddelen av de svenskar som tjänstgör i området förlagda. Sverige har sedan 1986 haft en underhållsbataljon inom Unifil som FN:s fredsbevarande styrka kallas. Läget är... Det är lugnt. Inget nytt. Allt är som vanligt. Det är mycket trafik bara. Och Unifils uppgift i Libanon har varit svår. Det är en uppgift som man ännu inte har lyckats lösa. Och därför är vi fortfarande kvar. Och det är bland annat att konfirmera att Israel verkligen drar sig tillbaka ur södra Libanon. Sen ska vi också hjälpa till att upprätthålla internationell lag och ordning i det här området, och vi ska också hjälpa då Libanons ordinarie regering och parlament att få kontroll över området. Och de här sista punkterna har vi ju hjälpt till mycket, men det är ju likväl så att området är inte fritt från främmande styrkor. Hur känns det här? Det är bra. Trevligt. Det är många varierande befattningar som svenskarna haft i Libanon. Generallöjtnant Lars-Erik Wahlgren har varit Force Commander och chef för hela Unifils styrka. Många har tjänstgjort som vaktsoldater, andra som lastbilsförare och andra som signalister. Och kvinnorna är idag ett självklart inslag i den svenska FN-bataljonen. Kommer du ihåg om du har gjort det? Tror du så att jag gjorde det? Ja. Amen, Bergman! Försvarets internationella centrum. Här utbildas all FN-personal före utresan till de olika FN-uppdragen. Good afternoon, sir. How are you doing today? Men utbildningen gäller inte bara personalen för FN-bataljonerna. Polismonitorerna och FN-observatörerna får också en skolning i vad uppgiften i de olika konfliktområdena kan komma att innebära. Det innebär konkret att vi delar upp utbildningen i tre huvuddelar så att säga. En del som vi kallar för bakgrundskunskap, en som vi kallar säkerhetsutbildning och en som vi kallar befattningsutbildning. Ska jag följande, reka växelstridsställning ytterligare 50-75 meter åt det hållet. Varje halvår ställer Sverige upp en beredskapsbataljon som ska stå beredd om FN vill att Sverige ska bidra med en fredsbevarande styrka. På det här viset har vi en ständig beredskap att ställa upp i det viktiga arbetet med att bevara freden. Det har också blivit något av en tradition att Sverige ska ställa upp med FN-personal i samband med olika konflikter i världen, och det ska Sverige fortsätta med. Ja, det tycker jag framförallt är naturligtvis viktigt genom att vi då hjälper FN i dess fredsbevarande verksamhet. Det är en tradition som ska fortsätta. Sen ska väl inte heller stickas under stol med att det hjälper också det svenska försvaret att få ha personal ute i världen som då får en erfarenhet som inte kan få hemma. Det är inte huvudorsaken till att vi hjälper till, men det är en icke oväsentlig bieffekt, positiv som. De nordiska länderna samarbetar i FN:s fredsbevarande arbete, inte bara på ministernivå. Bland annat utbildar Sverige stabsofficerare, medan Finland tar hand om observatörernas utbildning. Men också officerare från andra länder deltar i utbildningen vid försvarets internationella centrum. Först och främst är det ju grundtanken med Förenta Nationernas verksamhet att så många länder som möjligt ska medverka för att det ska vara en kollektiv insats. Det är en viktig sak. Sen kan man ju se det snävare också. Då tycker jag att det är väldigt väsentligt att vi är med från svensk sida. Jag sätter stort värde på att ha arméns personal ute i FN-uppdrag.
Det innebär alltså en bra repetitionsövning. Det innebär bra tillfälle att träna för befälet, för reservofficerarna och även yrkesofficerarna. Staterna i Centralamerika hade länge härjats av inbördes oroligheter när FN beslöt att hjälpa till att bland annat avväpna de olika grupper av kontras som opererat i området. Svenska officerare var en del av denna insats. I Tegucigalpa i Honduras fanns Onukas högkvarter, men det var i Nicaragua som en stor del av observatörernas arbete var förlagt. Jag hade en känsla av att de hade fullständigt förtroende, både då sandinistarmén och kontras. Men det var ganska mycket dragningar åt olika håll inledningsvis och mycket stort misstroende. Men genom våra verifieringspatruller, där vi då tog med representant både från kontras och från armén ut till platsen, så kunde vi då visa dem att klagomålen var ofta väldigt överdrivna, om inte tagna direkt ur luften. Och så småningom så ebbade den här typen av klagomål och misstroende ut. Och jag måste säga att i slutskedet av demobiliseringen så det var nästan rörande att se det brödraskap som uppstod då bland tidigare fiender. Det är helt enkelt att vi åker ut för att kontrollera upp vissa saker. Det är mer rutinmässigt kanske. Och i regel så går patrullerna till i gränstrakterna. Vi försöker gå så nära gränsen som möjligt. Och här vi är nu, vad gäller Tamarindo, är vi 3 kilometer från gränsen. Ganska ofta så fortsätter vi till fots. Det är någon timmars promenad. Och det här är områden där det har hänt mycket saker alltså? Ja visst, här närmast så tittar vi efter om det smugglas vapen. Och givetvis kommer vi aldrig på någon som smugglar vapen, för det gör de inte när vi är här, men vi vet att det förekommer här. Så talar ni med folk om det här, jag förstår? Ja visst, vi försöker få reda på så mycket som möjligt. Och i farvattnet utanför de centralamerikanska staterna patrullerade bland andra en svensk örlogskapten. Vi har 4 patrullbåtar från Argentina som vi patrullerar från Sicabukten och farvattnen utanför El Salvador och Nicaragua. Och det gör vi 24 timmar om dygnet mestadels, cirka 6 dygn i veckan. Och ser vad som händer på ytan så att säga. Ja, vad letar ni efter egentligen? Ja, enligt den information vi har så förekommer det fortfarande smuggling av vapen från Nicaragua över till El Salvador. Lieutenant-Colonel Jörgen Setson. Major Hilmar Mick. Kuwait några månader efter Gulfkriget. Kuwait var ett härjat land efter den irakiska ockupationen, och när FN:s blå baskrar tog över fanns det många bevis på det. När man fick höra talas om hur det såg ut i Kuwait tidigare, fick se det på film och sen fick åka hit och se förödelsen och sen vara här under ett halvår och se uppbyggnaden igen. Se människorna komma tillbaka till landet, se allt komma igång, elektricitet, avlopp, allt. Det är alltså en erfarenhet både allmänmänskligt och yrkesmässigt där som har varit väldigt intressant. Ja, det är det. Och framförallt ute vid gränsområdet så är det mycket förödelse med hela arméer som står stilla ute. En av de svenska FN-observatörer som tjänstgjorde i Kuwait var reservofficeren och mellanstadieläraren Ilmar Meck. Vi gör alltså 2 patruller i stort sett, en på förmiddagen och en på eftermiddagen. Och det tar ett par timmar varje patrull. Vad letar ni efter? Ja, vi ska övervaka området och se att det inte finns några militärer eller
vapen överhuvudtaget här i DMZ? Den här demilitariserade zonen. Alltså här. Ja, just det. Och den är ju då 5 kilometer av den kuwaitiska delen och 10 av den irakiska. Så det är 15 kilometers brett område. Ser ni något då i allmänhet? Vi ser en hel del bilar då. Mest lastbilar och annat som rör sig här i området. Men väldigt lite. Du har en väldigt stor FN-erfarenhet. Du har varit på, jag skulle säga, nära nog de flesta platserna i Sverige har haft FN-mission. Vad är det för speciellt med att göra FN-tjänst? Ja, det är väl flera faktorer som drar. Det är väl en hel del spänning, antar jag, att man söker. Och sen att man kanske vill göra en insats för freden på något sätt som man kanske inte kan göra hemma annars. Sen tar du med dig det här hem. Du är lärare hemma i Sverige, alltså reservofficer. Ja, man försöker ju få med sig sina erfarenheter hem och berätta lite för barnen också. Och även för vuxna som är intresserade. Totalt kom ett 30-tal svenskar att tjänstgöra i Unicom. Förutom observatörerna och stabsofficerarna, också personal i olika förråds- och transportbefattningar. Också här i New York sker betydande insatser i FNs fredsbevarande arbete. De svenskar som arbetar här är säkerhetsrådets kontakter med den svenska regeringen och vice versa. Och traditionellt så är det ju stora bidragare till all FNs aktivitet. Och förhoppningsvis, om ekonomin tillåter, kommer vi att förbli så. Mm. Det här är ett intressant jobb förmodligen. Mycket intressant. Varför är det det? Ja, man kan säga så här nära där de stora elefanterna dansar har man ju aldrig varit i sitt liv. Och man får en, som med den militära bakgrund jag har, så har det varit en intressant inblick i diplomatins värld. Svenskarnas insatser i FNs högsta organ har med åren rönt världens uppskattning. Det gällde bland annat generalsekreteraren Dag Hammarskjöld som inledde FNs arbete med fredsbevarande militära styrkor. Dag Hammarskjöld förolyckades i samband med ett fredsmäklaruppdrag i inbördeskrigets Kongo 1961. Jerusalem, en religiös och politisk smältdegel. Också här finns FN-svenskarna i stabsuppgifter hos UNTSO, FNs observatörsorganisation i Mellanöstern. Därmed fortsätter svenskarna tillsammans med många andra nationer den uppgift som 1948 inleddes av svensken Folke Bernadotte. Of 16 violations. One of the violations was protested. It was concerning a unarmed SAF soldier on the 7th of September who was first observed in a civilian bus. We have two civilian police forces, one from Sweden, of course, and another one from Australia, and they divide the island up basically into the two, and the one works one end, the one works at the other, although they cooperate a lot together when there's a need to do that. But they carry out this humanitarian role in providing assistance to the few remaining Greek Cypriots that live in the north and the Turk Cypriots that live in the south. There are still families that are divided, in fact, by the buffer zone. Svenska och australiensiska civila poliser sköter viktiga humanitära insatser på den delade ön Cypern, berättar Clive Milner. Strong need here in Amphisip. I'm very happy to have them here. Du vet, Bosse Hemp och jag skulle alltså upp till australiensan då. De har den här... Poliser kan sådana uppgifter, det är de vana vid hemifrån, sa Clive Milner. De har en viktig uppgift på ön och jag är glad över att ha dem här, och i synnerhet gäller det byn Pyla. Och det unika med byn är att det är den
enda byn som är mixad, det vill säga delad mellan turkcyprioter och grekcyprioter i den här buffersonen. Är det därför som du är här som enda svensk polis? Det skulle man kunna säga. Det är den här mixningen av befolkningen gör att det finns tendenser till små problem här som kan förstoras upp, och därför behövs det en stationerad civilpolisstyrka här. Och styrkan i det här fallet består av jag som är fast och en patrull som kommer upp varje dygn och är till mitt förfogande här. Här Anders, här har du ett ganska fint mönster, för ja, mönster framträder ganska bra i det, så jag tycker vi ska fota av det här. Det ska jag göra. Det var det. Ska vi ta ett annat fotspår? Men när grek- och turkcypriotisk polis inte kommer överens får den svenska civilpolisen också utreda traditionell brottslighet. Det forna Jugoslavien, ett land som till delar slogs i spillror av inbördesstrider. När en FN-insats blev aktuell var de svenska civilpoliserna med. Super. You can ask if I heard something from her relatives in Novska. Se ništa čuli za svoje rođake u Novskoj? Ništa. Imam sina, znaju i dve curice. A ništa još nisam čula. Daughter-in-law and two grandchildren. No, ništa još. Ništa. Ništa. So then we have to make another contact with civilian affairs. Kvinnans son med familj hamnade på andra sidan gränsen efter striderna, och kvinnan kunde inte komma i kontakt med dem. Den svenska civilpolisen lovade att hjälpa till att hitta hennes son. If you're talking about civilian police monitors, if you're talking about electoral officials and election observers, then they need to be able to communicate or at least understand the language of the country in question. And you have a very high range of linguistic skills in Sweden, and therefore you're going to find that we will be turning to you disproportionately much for people like police observers, electoral workers and so on. Sverige har spelat en stor roll i FN:s fredsbevarande arbete, konstaterar Merrick Golding. So from the very beginning there has been an important Swedish role in the conceptualization of this technique of peacekeeping and in the development of it. So that's the first reason, a historical reason. The second reason is that Sweden is par excellence a neutral country. It's not a very large country, and therefore it has been natural for the parties to the conflicts in which peacekeeping operations are deployed to accept Sweden. And thirdly is the excellence of your armed forces, the very high quality of personnel, whether military observers or formed units, infantry or logistics. Vad gör du för någonting? Berätta. Ja, i första hand är det väl att kontrollera ID på inpasserande så att det inte kommer in några obehöriga. Sen är det att bevaka området här. Mycket är serviceuppgift att hjälpa folk som söker olika avdelningar inom FN att de kommer rätt. Och ja, flyktingärenden liknande, att hänvisa dem, ge dem telefonnummer dit de kan ringa. I första hand så är det då UNHCR som sköter om flyktingärenden. Också svensk militär är en del av Unprofor som styrkan i det forna Jugoslavien kallas. Och det var många starka minnen från uppdraget som FN-soldaterna i den första styrkan fick med sig hem. Jag började i Sarajevo. Och det är en avsevärd skillnad mot det här. Det går helt enkelt inte att jämföra. Det var alltså ganska tufft att vara vaktsoldat i Sarajevo. Ja, det var det. Det var många gånger man tänkte och funderade på vad man egentligen håller på med. Men det intressant var också. Det var det givetvis. Det var ju... Ja, man fick testa sig själv. Så såg jag på det. Vi utsatte situationen helt enkelt, hur man reagerar. Det var en upplevelse. Det är ingenting jag skulle vilja göra om, men det är ingenting jag skulle vilja missa heller. Och jag tycker den här missionen har nog innehållit allt som alla de andra missionerna har gjort tillsammans.
både militär verksamhet, humanitär verksamhet, ren räddningsverksamhet. FN-observatören Jarl Lundgren gjorde sin första FN-tjänst för 29 år sedan och har erfarenhet från 7 olika FN-uppdrag världen över. Men erfarenheterna från det forna Jugoslavien är en av de mest intressanta, men också ett av de farligaste FN-uppdragen hittills. Ja, jag var chef för en mindre grupp i Mostar. Det var staben egentligen av min sektor som låg förlagd där. Och vi utsattes under 3 veckor för oavbruten artillerield. Och det jag kunde se då, det var att staden i praktiken förintades inför våra ögon. Och det var en mycket stark upplevelse. I synnerhet som vi också fick 2 skadade kamrater i vår egen grupp och ganska mycket materiell sönderskjuten. Att vara fredsbevarare kräver någonting speciellt av den som ställer upp. Detta oberoende var i världen uppdraget är, i det forna Jugoslavien, i Kuwait eller i Mellersta Östern. Det är diplomati, tålamod. Det krävs ett enormt stort, väldigt mycket tålamod. Oerhört mycket tålamod måste man ha. Och förstå det att det är mer diplomatiskt arbete, förhandling. Det går inte att forcera fram saker och ting, utan det måste göras på ett mer förnuftigt sätt som bygger på kunskap om folks sätt att arbeta och folks sätt att reagera och vilka traditioner och andra som styr deras sätt att arbeta. Som soldat så lär man ju sig att det finns en fiende som man ska tycka illa om. Men åker man ut som en soldat i en fredsbevarande styrka så finns det ingen fiende att möta. Det finns bara ett antal olika parter som är i konflikt med varandra. Och FN-soldaten, han är där för att skapa en situation där de här parterna på egen väg eller med hjälp av medlare kan lösa sin konflikt. Så att kunskap överhuvudtaget om den miljön där man arbetar, om det landet där man arbetar, det är väldigt viktigt. Och där tycker jag att vi kan berömma svenskarna som helhet. De har visat ett väldigt stort intresse, våra svenska almos, för att skaffa sig den här kunskapen. Och det är en viktig uppgift när vi förbereder dem här hemma. Dels att vi ger den historiska bakgrunden till konflikten och dels att vi försöker åstadkomma den här attitydförändringen. Att du ska nu åka ut som soldat och du får inte ha några förutfattade meningar. Du får gärna ha en uppfattning, men den får du behålla för dig själv. Utåt måste du uppträda opartiskt gentemot parterna. Och jag tror också att man får lite andra värderingar om man har sett mer av världen än bara sitt eget land. Man lär av andra kulturer en hel del. Man lär sig förstå varför och hur sådana här saker som sker i FN-uppdragen verkligen kan inträffa. Varför det händer. Sitter vi hemma i Sverige, då tycker vi bara att folk är ju galna som skjuter och dödar varandra. Och det är de kanske på sätt och vis. Men man lär sig att inte moralisera. Och det har man nytta av när man kommer hem också. Och nya FN-insatser tillkommer ständigt. Den här gången är det dags för den nordiska FN-bataljonen till Makedonien att packa in för den nya uppgiften. Sverige är alltid berett på nya FN-insatser.